Magnus Wolf Ekrem. Blir förlust 3-2 här på Celtic Park. Känslan så här direkt efter matchen? Nej, det visar en väldigt stor karaktär i det laget här att komma tillbaka 2 gånger. Och vi kunde ha ramlat samman på 2-0, men vi kämpade oss tillbaka i det. Och en väldigt bra resultat för hemmakampen. Och vi vet hur magiska kvällar vi kan ha på Swedbank stadion. Så det kommer att bli en fantastisk kväll igen, jag är helt säker på. Celtic gör 1-0 redan i den 3:e minuten, 2-0 i den 10:e. Hur kändes det att få de målen så tidigt mot sig? Nej, det var väldigt skuffande, för vi visste att vi skulle bara slappa av. Och vi blev lite stressade, tror jag. Men igen, vi kommer oss tillbaka och nu har vi väldigt bra resultat för hemmakampen. Så det är alla möjligheter hjemme. I första halvleken efter Celtic har gjort sina mål så var det som att ni åter in i matchen och sen så på slutet så var ni ett bättre laget, tycker jag. Hur kommer det sig att trots den negativa energin som blev de 2-0 att ni klarar att komma tillbaka? Nej, men alltså det kunde inte bli så mycket värre än en 2-0. Men jag följer att vi, som du säger, vi spiser oss in i kampen. Vi kommer och i andra gången så följer att vi är bättre. Och jag var lite skuffande att de skårade akkurat då, för vi följde att vi var i en god team. Så. Men igen, det är 6 dagar nu. Det kommer att bli en ny magisk kväll. Jo Inge Berget tar tillbaka oss med en fantastisk kanon till 1-2 blir det ju. Det är målet som du, om du från din position, förklarar igenom hela. Nej, men alltså, det är som jag sa just det. Det är bara i ballen till Jo Inge om dagen. Han skår i mål och han har varit helt fantastisk form. Så jag bara hoppas att det fortsätter utöver hösten. Men det är helt nydelig scoring. Det är i hvert fall 2-1 och 3-2 är, och ja, det hamnar redan in. Inför matchen var det mycket prat om atmosfären här på Celtic Park. Hur var det att spela inför publiken? Jo, det var väldigt kul då. 60 000, var det inte? Ja, det var väldigt kul, men jag tror det kommer bli bättre stämning på tisdag. Det var 1000 MFF-supportrar. Hördes de genom matchen? Ja, de har hört om förkampen, under matchen och efterkampen. Så den stötta vi har från fansen var det. Den har varit helt fantastisk och det kommer bara att bli bättre, tror jag. Du själv satt på bänken när Jo Inge gör 2-3 målet. Hur var glädjen på bänken då? Nej, det var mycket klämming runt om och vi var väldigt glada. Nu när man vet hur Celtic spelat efter 90 minuters erfarenhet, vad krävs för att såra dem på hemmaplan? Spela som vi gjorde i delar av andra gången och bara slappa av och spela så går det bra. Och vi har nog målskorer laget att skåra.